Ni är några av hjärnorna bakom Open Hack Coding for Humanity. Och för den som inte vet vad ett hackathon är, vad är det man ska tänka på, Madeleine, som är viktigast liksom, för att det ska bli lyckat? För att arrangera ett hackathon? Ja. Jag tänker mig att det är viktigt att ge deltagarna de bästa förutsättningarna för att kunna komma fram med innovativa idéer. Och vad är det då? Det är att de ska stimulera det under hela alla timmarna. Att det finns en chans för dem själva att utvecklas inom något område. Kanske assistera med olika typer av coacher och tekniker som man kan få lära sig inom. Men att ha en bra lokal, ha bra problem att lösa och ha ett klart och tydligt mål med vad vi ska få fram på de här timmarna. Henrik, de där problemen, kan du beskriva, hur ska man tänka där, de här utmaningarna? Vad ska de vara på av förslag och för höjd och sådär? Alltså utvecklarna som kommer dit, de är engagerade till att hugga egentligen vilka problem som helst. Det är sådana eldsjälar vi sökte i alla fall. Och problemen då, de behöver inte vara egentligen så jättespecificerade. Bara man har någon bakom, gärna med på plats. Man kan liksom inte bara ha en lapp där det står, här är ett problem. För då, det kan man ha, men om man vill ha en lösning till en problemägare så måste nästan någon representant vara med. Ja. Som ni var med då för Turion på hackathonet och kunde stötta ert problem och bolla hela tiden. Exakt, jag tror också att man kan få en dialog om problemet och inte bara ligga plats. Ja. Liksom. Då når man verkligen ända i mål. Och vad är mål då? Ja, det är en jättebra fråga. Målet för oss var ju att egentligen bara få fram så mycket lösningar som möjligt. Och lösningar, då menar jag inte att det behöver vara fullständiga lösningar som liksom bara nyckel handover kör. Utan det räcker att det som problemet har blivit uppmärksammat och fler kanske har fått upp ögon för det. Vilket problem det än månde vara. Om det är Röda Korset som behöver hjälp att organisera sitt bistånd eller om det är ni som behöver hjälp att matcha framtidens jobb. Så målet är rätt diffust. Det är bara det har blivit berört och man har gärna kommit närmare liksom en lösning. Då. Vad tror du om du sammanfattar, Madeleine? Vad är det specifikt som får folk att söka sig till och vilja vara med i ett hackathon? Ja, det beror lite på vad det är för typ av hackathon, men i vårt fall så var det mer välvilja. Vi byggde mycket på att istället för att skänka pengar, skänka din kunskap. Så man kommer dit och vill göra nytta. Vilket drog många, skulle jag tro. Och ger ju, som flera i publiken idag på vårt frukostseminarium har sagt, en enorm framtidskänsla också. Man är med och påverkar. Bra, tack ska ni ha. Tack själv.